Mattan. Ivan. Kör vi, fight! Jag vet PG, vad som händer där. Vad är det för det? Det är PG. Försöker få en body triangle där om du kan. Du sitter kvar där, jag ser med benet där. Det är närmast som gäller Anders. Nej, men han får rygg nu, så upp igen. Hårt, inte så. Upp igen Anders. Hårt Anders. Ner man i mattan nästa gång. Kom igen, Anders håll slut på den där och håll kvar. Tänk på dina armar nu hela tiden. Tänk på dina armar hela tiden Anders. Vet du inte fastnar någonting där. Bara vrider dig ut när han försöker gå på lås. Det är svar på allt. Men din går PG på hans rygg. Där ja. Du ska inte gå upp, dra dig bakåt. Ut. Kom igen PG. Där. Händerna på honom också när du gör det. Han har sett den där. Kom igen PG. Kom igen. Kom igen PG. Jobba PG. Snabbt. Det är bara vargvisar hela tiden. Tänk på andas Anders hela tiden. Känner inte så mycket. Där ja. Låt honom inte sitt ben på ditt huvud Anders. Låt honom inte få över benet. Ja PG. Händerna på kroppen också Anders när du gör den. Händerna på kroppen. Hans mage, sätt händerna på hans mage så bak på någon båt. PG. Ja, tryck på shoulder. Han vill nog gånger i benen då. Jag har nog lyfta. Kom igen PG. Aktiv PG, kom igen. Nu jobbar lite grann PG. Kom igen. Bra. Rör fan hela tiden till sist kommer han att fälla ut en arm. Så det är godnatt. Kom igen. Ta på mjölken kör där igen. Kom igen. Upp med gården på honom PG. Upp med gården. Perfekt. Nästa gång slämmar han lite hårdare. Klara. Kör vi. Fullt av snö Anders. Du vet vad du ska göra. PG för fan. Kom igen nu. Var lite aktiv PG. Kom igen nu. Tänk på din balans Anders. Låt han fälla ut lite lemmar så... Han har öppen gård nu Anders. Öppen gård Anders. Jobba med. Kom igen, klättra PG. Kom igen. Gå på klättra. Kom igen, vad är det för passerar du? Snabb reagerar han. Explosivt. Kom igen över honom PG. Kom igen. Kom igen över honom PG. Du har någon som kringlar nu. Jobba på det. Kom igen. Så vanlig det. 1 minut. Nej, det är fint. 1 minut. Upp med gården. Vrida Anders. Vrida. Bra. Och klättra runt. Kom igen. På honom. Släpp inte upp honom. Kom igen. Gå runt. Bra. Fortsätt så Anders. Fortsätt samma håll. Nej, passera ta din position. Passera den i huvudet. Där ja. Wow. Han är på öppen PG och sen igen. Knappt magen över Anders. Knappt magen över.
Ditt knä från hans mage. Okej, jobba PG. Sista 10. Det är poäng där om du går över. Håll ner honom hela tiden, Anders. Gå hela tiden, håll ner honom. Gå PG, jobba på PG.